många som tycker att man ska ha så lite prylar som möjligt och ingen musik, och utan man ska lyssna på kroppen när man tränar. Är det någonting som du har någon? Nej, min kropp är idiot. Den lyssnar inte så mycket på. Han är hela gnällig. Rheumatik lyssnar nog inte jättemycket på kroppen om man håller på med triathlon, tror jag. Jag lyssnar inte så speciellt mycket på varken fåglarna eller kroppen. Klart jag lyssnar på kroppen, man får inte vara dum så, men jag lyssnar nog hellre på musik faktiskt. Rätt musik till rätt pass. Det är ju något som är otroligt viktigt. Mina gadgets blir ju viktiga, så som GPSen och pulsen och wattmätaren och MP3:n. Är det inte så att jag har en MP3 som fungerar, eller telefonen med Spotify, så kan passet bli inställt. Nej, inställt blir inte, men det blir väldigt mycket tråkigare i alla fall. Faktiskt. Ja, då är det kul att springa lite. Cykla och springa då. Trots att det regnar och är grått och så. Då blir det lite kårstubbintervaller. Det är arsenik i kårstubb. Det är coolt.